Yo! Oh, oh shit! Ja, jag tar med dig också. Yeah. Åh, Morgan Long. Sylt, vad händer i jag? Åh, Ricky Hoffman. What's up? Yeah! Ja då! Det här, det är bra material. Oh!
Nice! Oh my! Woo. Yeah! Ja. Helvete. Ja. Yeah! Hey! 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 Yo! Yeah! Kör ditt slakt. Fan vad nice. Yo! Woo! Yo! Här kedjan är lite paj. Det är roast, rostad bröd. Alltså jag har ju en kedja. Yeah! Kolla nu, här kommer en panda. Oh jävlar. Tail sweep. Åh, oh, Valentino. What the fuck, va? Oj, jävlar, okej, okay, det var bra. Flika ner. Åh, oh, banger! Åh, oh, banger! Yo! Ville Väsby! Oh, hey. Gang, gang! Gang, ja. Han är tung! Tack så fan för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera. Glöm inte att gilla. Glöm inte att kommentera och hashtagga lök, BMX, någonting. Tack så fan för att ni har kollat i alla fall. Vi syns i nästa video. Tjena hej.